Tack, och då går det framförande till Adam Martinen, SD. Varsågod. Tack, herr talman. I betänkandet om polisfrågor så står vi bakom våra 17 reservationer, men för tids vinning skull så väljer jag att yrka endast på reservation 1, 5 och 20. När det gäller vapenbrott så ska det sägas att lagstiftningen nyligen har skärpts och att en ny brottskategori har införts, synnerligen grovt vapenbrott. Det är att betrakta som steg i rätt riktning, en riktning som Sverigedemokraterna efterlyst i flera år i riksdagen. Dock så har inte dessa lagskärpningar som gjorts fullt ut till mötesgått de förslag som Sverigedemokraterna har haft. Vi har, lagskärpningar till trots, förespråkat närmare en fördubblad miniminivå för exempelvis grovt vapenbrott och höjda maxnivåer för flertal andra brottskategorier. Att skärpa olika typer av straff måste alltid ske i beaktan av hur samhället utvecklas och vilka moraliska barriärer som tillåts passeras i samband med olika brott. För inte så många dagar sedan så gick två män in på en restaurang på Hisingen i Göteborg och sköt med vad som uppges vara automatvapen. Två personer har dött och ett tiotal personer blev skadade. I det här fallet så fanns det många slumpvist valda offer som sannolikt inte hade några oförrätter med gärningsmännen utan råkade helt enkelt vara på fel plats vid fel tid. Det är ett av många exempel på en hänsynslöshet som jag tycker att vi inte får glömma när vi diskuterar de här frågorna. Ett allt mer splittrat samhälle där utanförskapsområden känner av en allt starkare segregation. Där en kulturell samhörighet kan begränsas till intilliggande bostadshus. Där en, är i grunden en växande krutdurk som exploderar gång på gång. Detta är en utveckling som i samband med lättillgängliga vapen och relativt låga straffvärden gör att motsättningarna mellan etniska, religiösa, kulturella eller områdesrelaterade motsättningar tar sig allt mer extrema uttryck. Tyvärr så är det så i en växande utanförskapsbransch att det är den som tar till värst våld som vinner. Vi kan inte i det här sammanhanget blunda för att en intensiv invandring har varit en avgörande faktor för de allt mer komplicerade segregationsutmaningarna som vi står inför. I avsaknad av samhörighet och framtidstro så har de moraliska gränserna tynat bort och våldet tillåtits eskalera. Jag tror inte att någon här inne inbillar sig att höjda straffvärden i en handvändning skulle kunna hindra människor från att begå liknande brott som det som hände i Göteborg. Men kriminella kalkylerar såklart med risker och vinster med ett handlande precis som vilken aktiemäklare som helst. Det finns ju en orsak till att så många gänguppgörelser där vapen är inblandat, att det skjuts mot benen istället för midjan och uppåt. Skjuter man mot någons ben så blir man nämligen sannolikt åtalad för någon form av grov misshandel istället för försök till mord. Så det råder ingen tvekan om att kriminella kalkylerar med vilka straffvärden ett handlande innebär. Märker utanförskapsbranschen att det ger en taskig utdelning att handskas med vapen så kommer det att tas i beaktan. Det är ett av skälen till att använda straffskalan för att på sikt få ner antalet brott där vapen är inblandat. Ett annat skäl är såklart att ge rättsväsendet en möjlighet att spärra in dokumenterat farliga personer där den enda bevisningen för detta är ett illegalt vapen. Det är inte direkt normala personer som bär på automatvapen hur som helst. Det är en ganska solklar indikation på att man inte bör vistas fritt i samhället bland hederligt folk. Delar av våra krav på höjda straffvärden ligger dessutom i linje med vad Rikspolisstyrelsen har angett som rimligt. Rikspolisstyrelsen har till stöd för lagskärpningarna angett att användningen av olika vapen i kriminella sammanhang utgör ett växande problem. Att våldsbrott med en dödlig utgång där vapen används ökat, att mord och väpnade uppgörelser mellan kriminella utvecklas på ett sätt så att läget kan beskrivas som akut. Att förlänga straffen för vapenbrott är såklart ett sätt att störa ut en organiserad brottslighet som är beroende av vapen för sin verksamhet. Men det krävs såklart mycket mer. Att rättssamhället alltid ska upplevas vara steget efter när det gäller att bekämpa olika former av brott är provocerande för de flesta. En del brottslingar för en del brott kan få tyckas hålla på i evigheter innan rättssamhället får möjlighet att binda personen vid ett brott. Det är givetvis någonting som inte vi bara kan rycka på axlarna åt. När det gäller brott som
grooming eller barnpornografibrott så kan det vara brott som är väldigt svårutredda. Här krävs det en kriminalpolitisk ansträngning. När det gäller grov organiserad brottslighet så är det inte sällan så att nyckelpersoner är svåra att binda till brott. Här krävs det en kriminalpolitisk ansträngning. Det ska inte behöva vara så att det alltid ska krävas en handfull brottsoffer eller mer för att rättssamhället ska kunna samla in tillräckliga bevis för en fällande dom. Idag får man inte använda brottsprovokation om det inte finns en stark misstanke om ett förestående brott. Det är ett förhållande som vi vill ändra på. Vi anser att brottsprovokation ska kunna användas mot grupper eller individer som har en kriminell livsstil och där det finns en stark misstanke om fortsatt brottslighet. Det kan röra sig om kriminella ligor i exempelvis något av de här 55 bostadsområdena där polisen har uppgett att kriminella nätverk styr. Det kan också röra sig om MC-gäng såklart, men även i andra situationer där det är särskilt påkallat. Till exempel områden där det finns väldigt mycket gruppvåldtäkter eller våldtäkter, personrån eller misshandel. Det råder för oss ingen tvekan om att det ligger i samhällsintresse att lagföra tungt kriminella eller andra farliga personer utan att det ska behövas brottsoffer i plural. Och här är brottsprovokation mot vissa typer av brott med ett visst straffvärde utan tvekan ett rimligt och ett effektivt medel. Det som jag nu har anfört, herr talman, är åtgärder som på olika sätt stör ut kriminellas verksamhet och som ger polisen möjlighet att sätta dit farliga personer. Men det krävs också mer snabba och handfasta åtgärder, inte minst i oroligheterna kring mångkulturella förorter eller andra segregerade bostadsområden. De upplopp som vi har kunnat följa i våra förorter är såklart ett underbetyg till de politiska krafter som har styrt vårt land. Dess verklighetsfrånvända idéer har på ett allvarligt sätt byggt in allvarliga motsättningar i vårt samhälle. Det krävs såklart ett politiskt helhetsansvar för att komma till rätta med det här. Och det är vi beredda att ta. Men tills dess så får vi inte hindras från att på kort sikt säkerställa ordningen i dessa områden genom att visa vilka det är som bestämmer. Polisen måste erbjudas de möjligheter och de skyldigheter som krävs för att ungdomsgäng eller kriminella nätverk inte ska kunna känna sig överlägsna polisen. Vi är skyldiga, inte minst de som bor i de här utsatta områdena, som med rädsla ser hur polisen backar ut ur områden där upplopp råder. Vi är skyldiga dem att ge polisen de möjligheter och de skyldigheter som krävs för att upprätta ordning och reda när upplopp sker. Herr talman, det måste också vara så att personer som är delaktiga i de här upploppen i högre utsträckning kan lagföras för sitt beteende. Det enda vi kan konstatera utifrån idag är att regeringens åtgärder inte är tillräckliga. Tack. Tack. Och på Adam Martinens anförande och Christer Hammarberg M begärt replik. Ordet för replik åt Christer Hammarberg. Varsågod. Ja, herr talman. Naturligtvis så att vi alla här i kammaren vill stävja brottslighet och helst minska brottsligheten. Brottsförebyggande arbete brukar nämnas, men vi vet också att det räcker inte alltid där. Ibland så måste man också ha åtgärder mot dem som de facto kallar sig för enprocentare eller inte vill ta en åtgärd. Vad jag uppskattar var ordet helhetsansvar, och det är därför jag blir lite fundersam. Man måste ställa lite frågor när man tittar på raden av reservationer när det gäller Sverigedemokraternas kriminalpolitik eller polisfrågor. Vi har svårt att se den där helheten. Vi tar exempelvis vapen. Där vi försöker se en helhet. Det var viktigt att vi skärpte lagstiftningen. Kostnaden, så att säga, påföljden av att springa omkring med ett vapen var för låg. Den har vi nyss gjort. Så får vi se hur det här nu kommer att tillämpas i domstolar. Vi kommer följa utvecklingen nära. Men det är viktigt också att man då tittar på helheten. Därför att problemet med vapen för legala personer är ju att även de som har onda syften missbrukar systemet. Därför var vi till exempel tvungna att se till att täppa till hålet där en kriminell låter någon annan förvara ett vapen åt sig och skärpte upp lagstiftningen. Och den delen vill ni riva upp. Och det är där jag har svårt att se helheten. Samtidigt som ni också kräver att man ska kunna få ha en större vapengarderob, alltså fler vapen. Med den risk det innebär ett inbrott att vi får fler vapen ute på drift. Så jag skulle bara vilja försöka förstå hur helheten ser ut just när det gäller vapenfrågorna, så kan vi övergå till annat i nästa replikskifte. Tack, Arla Martinen. Varsågod. Tack, talman. Och tack för frågan.
Hur helheten ska ses när det gäller åtkomsten av illegala vapen som är i omlopp? Ja, vi har ju föreslagit en rad åtgärder, bland annat när det gäller hemlig avlyssning som skulle kunna binda exempelvis personer som förvarar vapen hos andra personer, att man binder de vapnen till den personen. Det är en form av brott som Alliansen inte tycker är tillräckligt allvarliga för att man ska kunna använda hemliga tvångsmedel mot och bevisa för. Så att jag tycker att vi har en rad förslag när det gäller det här området att komma åt nyckelpersoner inom organiserad brottslighet, skärpta straff. Polisen frågar själva efter ökade straffnivåer. Så senast som i februari så har vi hört polisen gått ut och säga att vi behöver skärpta straff för vapenbrott. Och när det gäller hanteringen av legala vapen så ser inte jag riktigt att det skulle vara problemet, utan problemet är att vi har för låga insatser, för låg ambitionsnivå när det gäller illegala vapen, och det är en linje som Alliansen också ställer sig bakom genom att man inte stödjer våra reservationer i det här fallet. Tack. Tack. Christer Hammarberg, varsågod. Ja, herr talman, jag måste nog dra slutsatsen att Sverigedemokraterna måste se över sin politik. Det där var inte genomtänkt. Alltså, man får förvara vapen idag, men man måste söka tillstånd. Och vad vi gjorde var att straffbelägga de som slarvade med detta. Och det vill ni riva upp. Och ersätta det med tvångsmedel istället. Så att politiken hänger inte riktigt ihop. Men det var bara ett exempel. Och det finns många andra, men vi har inte riktigt tid med det. Men ett annat jag skulle vilja ta upp, det är med brottsprovokation. Ja, det är viktigt, och vi har tittat på det. Och det fanns en utredning. Men jag tror att när vi har tittat på den så kommer det att krävas ett omtag. Det är viktigt att vi har ett klart och tydligt regelverk. Men jag blir lite bekymrad när jag lyssnar på anförandet. Därför att det låter precis som om Sverigedemokraterna ville skapa ett stort antal nya brott begångna av poliser i syfte att ta fast dem för det brott som polisen har initierat och skapat. Och det är riktigt, inte riktigt så vi vill se brottsprovokation från vår sida. Så det vore bra om Sverigedemokraterna ville förklara vilken typ av nya brott som man vill skapa med den här bestämmelsen. Hur hänger det ihop i helheten? Tack, Adam Martinen. Varsågod. Tack, talman. Det är som jag sa i mitt anförande, så tycker vi inte att det ska behövas en handfull brottsoffer eller mer för att man ska kunna fälla personer som är farliga i samhället eller personer som tidigare eller som ingår i kriminella nätverk eller liknande, som har en livsstilskriminell stil. Och är det så att man i områden där det finns en kriminell verksamhet som styr över områden exempelvis, om det är så att man kan påvisa det, så tycker vi att man ska kunna ha brottsprovokation för att styrka det. Och det behöver inte vara så att det ska vara ett brott som är förestående i tid, utan det kan vara så att man sen tidigare vet om att det finns en sån brottslighet och att det finns dokumenterad brottslighet i historiken som tyder på det här. Så det handlar inte om att skapa nya brott, utan det handlar om att fälla brottslingar som begår brott hela tiden, men där det inte finns starka bevis för. Tack, och därmed är replikskiftet avslutat.